fantastisk dag. Det ser ut att bli. Alltså jag har vinterjackan på mig, bara smidigt. Det är så varm. Jag ska gå in och byta. Klockan är strax efter 9. Mila sover sin första vila idag. Vinko sitter på studsmattan. Och tittar på önsketrädet på min telefon. Jag ska ta av fiberduken här. Se hur alla mina små sådder mår. Den där mår inte så bra, ser jag. Behöver vattna lite. Vi har ju en trädgårdsdag planerad idag också. Gud vad varmt det här inne. Kalle är ute i hagen, kohagen hos korna. Vi måste dela på korna. Just nu så varvar vi. Så Milo och Elsa är inne nu. Och den nya kalven, bebis och Sally går ute. Och sen varvar vi. En spindel här på min kamera nu. För att de inte kan gå tillsammans för Mille och ja, så det inte blir innavel och sånt där. Ja, men han håller på, han har satt alla stolpar. Han håller på att dra tråd nu så att vi kan dela på dem. Det behövs göras idag eller imorgon. Jag ska fortsätta med mitt trädgårdsland som jag gjorde igår. Igår vloggade ju jag, så det här är ju en ny vlogg och jag har sagt välkomna till en ny vlogg. Heja mig! Så jag ska fortsätta med det. Jag behöver åka och köpa lite mer jord så jag kan fylla upp den bädden när den är klar. Och så ska vi plantera ut fler luktärtor och sätta upp mer nät så de kan klättra sen. Och de luktärtorna jag satte ner i jorden igår ser ut och må fint. Jag har ju varit lite nervös för typ rådjur och sånt. Jag har ju hört så många som har fått deras blomster uppätna, heter det, av rådjur. Så jag har varit lite nervös. För jag kände, tänk om mina luktar är helt borta när jag går ut idag. Det är lugnt, alla finns kvar. Jag hoppas att det fortsätter så. Viggo sitter där borta. Viggo och Kalle rengjorde grillen igår med. Så vi grillade på vår gasolgrill. Första gången för i år. Igår. Super mysigt. Vet ni vad? Vi har bestämt ett namn på kalven. Och det var flera stycken som kom med fina förslag på den vloggen jag la ut. När hon föddes. Det har inte blivit något av dem. Vingo fick bestämma namn. Vi var ute i början där. Det var typ andra gången vi var ute och tittade till dem efter att hon hade fötts. Så sa Vingo att han tyckte att hon skulle heta Blå Blomma. Vingo älskar färgen blått. Hans absoluta favoritfärg. Så då har vi kommit fram till att hon ska få heta, hon får heta Blomma. Blå Blomma blir lite långt. Men han bestämde henne Blomma. Så hon ska heta Blomma. Vi tyckte att det passade och det var lite mysigt och sådär och fint. Det är kul när Viggo får välja. Så där blir det. God. Ja, ni. Vad är tack som jag filmade nu? Det blev lite kaos där ett tag. Jag hann gräva lite på rabatterna. Innan Mila beslutade sig för att vakna efter att ha sovit typ 45 minuter. Hon brukar ju sova minst 2 timmar, så det var ju verkligen inte lika länge som hon brukar sova. Och sen fick jag gå in med barnen, för Kalle höll på med hagen så det skulle bli klart. Båda barnen har varit väldigt griniga än så länge. Jag tror också att Mila var så himla trött efter att hon har sovit så lite. Nu är i alla fall Kalle och Viggo iväg för att handla lite elaggregat till den nya hagen. Så att vi kan släppa över korna där. Hälften av korna i alla fall. Och nu är det typ 3 timmar sedan Mila vaknade. Jag tänkte att jag skulle försöka få henne att somna igen. Jag hoppas på det bästa. Så kanske jag kan måla färdigt lådorna här sen. Vi får se.
den ha? Är det bon eller? Bollar! Barnen sover. Det är fortfarande ljust ute. Diskmaskinen fungerar. Diskmaskinen fungerar. Verkar det som i alla fall. Jag hoppas jag inte jinxar det nu. Eller diskmaskinen har alltid funkat i avloppet. Det verkar som att det fungerar. Alltså hörni, herregud. Jag måste också bara börja med att säga ursäkta mig. Jag har inte filmat på hur länge som helst. Barnen har varit kaos. Alltså helt ärligt, jag har inte varit med om så här mycket trots på väldigt, väldigt länge, om ens någonsin. Viggo har trotsat mig varenda gång han har kunnat idag. Och så fort jag har sagt nej har han typ skrattat åt mig. Kalle har varit ute och grejat med hagen till korna, vilket tog så mycket längre tid än planerat. Vi hann inte ens fixa mat som vi hade planerat ihop. Kaos. Barnen somnade relativt snabbt. Alltså herregud. Vilken dag. Vilken eftermiddag. Och jag var så trött och så slut och så utmattad förut. Nu har jag fått lite ny energi igen. Speciellt när jag märkte att diskmaskinen verkar fungera. Alltså herregud. Jag har aldrig uppskattat diskmaskinen så mycket som nu när vi inte har kunnat diska i den. Herregud. Ja, vi ska grilla faktiskt. Vilket känns väldigt lyxigt att göra när barnen inte är vakna ändå. Mycket, mycket gott. Vi har inte ätit någon lunch idag. Vi har själva lagt lunch till Viggo och Mila, men vi har inte ätit någonting direkt. Klockan är strax efter 7:30. Vi får se om jag hinner springa ut och greja lite till i köksträdgården innan solen går ner. Men jag, alltså, den här dagen, det är så skönt nu att de sover. Och nu hoppas vi att de sover. Och att vi får lite egen tid, kvalitetstid, trädgårdstid. Det enda jag vill. Nej! Jag bad på mig. God morgon hörni, till denna söndag är det idag. Alltså helgen går så fort. Det är bara tjoff och så är det måndag igen. Jag har precis målat färdigt alla blomlådorna. Gud, vad härligt det känns att ha det här klart. Så nu är det kartong, bröte, gödsel och jord som ska i. Kan vi förhoppningsvis sätta en massa fina blommor här sen. Hoppas jag. Jag var också iväg och hämtade lite mer jord förut som jag ska fylla den här luktärtsrabatten med, tänkte jag. Så vi bara börjar ösa, tänker jag, så får vi se hur lång tid det tar. Mila ligger och sover fortfarande och Vinko är och hjälper pappa med sin pappa med gräsklipparen. Vi har ju en automover som vi ska se om den orkar med vår gräsmatta i år. Thank you.
Vi har tagit ner lite träd. Det var ju 2 stycken äppelträd som står här. Mamma, ge den till mig! Vid studsmattan ungefär. Och ett träd som Kalle håller på att greja med där borta. Också ett äppelträd som står helt snett. Väldigt skönt måste jag säga att ta bort dem. Anledningen till att vi tar bort träd i trädgården är ju för att de är otroligt dåliga. Så att jag har sagt det till er innan, att de har ju inte tagit hand om träden. Det är otroligt mycket döda grenar på dem och ja, det var verkligen, men vi har ändå tagit ner väldigt mycket träd. Ni kan tänka hur många träd det står här från början. Kalle är på grej att ta ner det där borta. Mila har precis vaknat. Jag går här och ser. Det är så mycket plast som kommer hit. Så mycket plast som kommer från åken typ. Jätte jobbigt. Det är folk som slänger längs med vägkanterna, jag tänker mig. Det är lite tråkigt. Vi vill ju inte ha plast i naturen. Tåg. Vilken tåg, ugglan? Ingen, ugglan bara kommer och flyger där. Men hästen kastade han mot. Hörrni, mitt i solen. Idag är det måndag. Jag ska inte vlogga idag. Jag glömde att säga hejdå till er igår. Det blev lite mycket där på kvällen. Tog lite tid att sova barnen och sen sprang jag och Kalle ut för att kunna vara ute typ en timme innan det blev kölsvart ute. Och sen hann vi bara in. Ja, vi satt vid tvn en halvtimme innan vi gick och la oss. Det var gårdagen. Men det var väldigt skönt att hinna lite till i alla fall. Jag hann ju sätta färdigt luktärtorna i den andra bädden. Odlingsbädden där ute. Jag hann klart med den. Och idag, förhoppningsvis ikväll när Kalle kommer hem från jobbet, så ska vi sätta dit stöd. Även där åt dem. Min pappa har även snickrat ett växttorn till mig. Vilken pappa jag har, hörni. Som jag ska hämta. Vet inte riktigt när det blir, men någon gång den här veckan som kommer sitta i runden, i rondellen på framsidan sen. Och luktärtor där också. Så himla spännande. Men jag tänkte egentligen att jag bara skulle avsluta den här vloggen eftersom jag inte hann, eller det blev inget igår. Så tack så jättemycket för att ni har tittat även den här gången. Hoppas att ni tyckte om denna vlogg. Och nu kommer en liten tjej där borta. Hej Mila! Vi syns nästa gång jag uppdaterar kanalen helt enkelt, så får ni ha det så himla bra. Ta hand om er. Hejdå!